Min dotter frågade mig häromdagen så här: pappa, vad jobbar du med? Vad gör du egentligen? Jag försöker göra världen lite bättre. Jag vill ha ett Sverige där vi bryr oss om varandra. Ett Sverige där vi vågar se varandra i ögonen. Där vi hjälps åt. Medmänsklighet. Respekt för varandra. Arbete, moral, hederlighet. Okej. Prio 1 idag är David Ehrling. Vem är han? Vad har han gjort, både yrkesmässigt och privat? Om jag ska kunna hjälpa dig, då måste jag veta allt som händer. Allt. Nej, men om vi skulle prata lite mer om dig. Det sägs till exempel att du var på Gutekällan igår kväll. Tillsammans med Erik Hansen. Alltså, jag får en känsla av att hon vet mer än vad hon ville säga. Du, jag tar hand om det här. Hur då? Du, skit i det, jag fixar det. Hallå? Jag måste dra in till Visby en sväng och träffa henne där som kanske har ett jobb till mig. Jag kommer inte att känna igen min avgång riktigt än. För om jag ska peka ut en tänkbar efterträdare så förväntar jag mig att vederbörande är väl förberedd. Hon har tydligen kastat lyssna blickar åt Ann-Louise också. Ann-Louise Hegel. Hegel har trovärdighet. Hon har rutinen, hon har erfarenheten. Hon är en landsmoder. Vet du hur länge jag har varit i politiken? Berätta. 40 år. Men det har ju funnits andra som du. Seglar snabbt upp till toppen, flyger där ett tag, men sen försvinner ni igen. Rent spel hela vägen ut. Må bästa kandidat vinna. Må bästa kandidat vinna. I'm looking for Erik Hansen. Josefin Sparre. Jag har förstått att ni har känt varandra länge, du och David. Men David har också arbetat för dig, eller hur? I köpet av Slitehamn. Men visst var det väl så att han i allra högsta grad var inblandad i den här affären? Som att ryssarna först ville köpa den, men inte fick från svenska regeringen. Och att du då, tillsammans med en rysk oligark, bildar ett nytt bolag. På pappret svenskt, för att fullfölja affären. Skål! Skål! For a long and beautiful friendship. Vet du vem som kan ha berättat någonting om det här för henne? Nej, men vad fan? De vill ju att du ska bli statsminister så du kan häva de här korkade sanktionerna. I heard something very interesting for you. A video. Can I see it? Of course you can see it, yes. Kvinna, död mitt under politikerveckan. Mer än så har vi inte. Polisen här. Va? Ja, de vill prata med dig om mordet på det. Med mig? Ja. Kände ni varandra? Nej, det skulle jag väl inte påstå att vi gjorde egentligen. Vi träffades ett par gånger, men ja. Är det så att du tror att jag har någonting med hennes död att göra? Jag tror ingenting. Hösten bara några månader innan David gav sig in i politiken var han i Moskva. Under den här resan hade David besök av två prostituerade på sitt hotellrum. Men det är inte det värsta. När det gäller mordet så förstår jag att det har uppstått en hel del rykten. Jag har en hel del att förklara sen, jag förstår det va? Ja, vad fan tror du? Din familj får betala priset för dina karriärmässiga ambitioner. Det är det som händer! Familjen är det viktigaste. Jag vill inte bli någon statsministerfru. Jag har aldrig velat bli någon statsministerfru och det vet du! Och David Ehrling blir roligt så kanske saker och ting äntligen kan fungera i det här skitlandet. David. Det är färdigt. Det är över nu på riktigt. Skulle det kunna vara så att någon eller några orkestrerar det här hela mediedrevet i syfte att lura oss journalister att titta åt ett håll när vi själva verket kanske borde titta åt det rakt motsatta? Det man brukar säga att makt korrumperar. Tro mig, det är sant.